Så representation har vi förstått att det betyder en mental bild av hur vi har uppfattat och förstått världen. Som vi genom olika slags semiotiska uttryck eller tecken skapar en form av, alltså en representationsform. Och representationsformen använder vi ju i kommunikation för att förhandla om mening tillsammans med andra människor. Alltså vi uppfattar världen, vi skapar en representation för att få en bild av den uppfattningen vi har fått av någonting i världen. Och för att visa andra människor hur vi förstår världen så visar vi just den representationsformen. Och detta kan handla om olika företeelser. Det kan handla om en stämning. Det kan handla om en händelse. Det kan handla om ett fysiskt objekt som vi uppfattar på ett specifikt sätt. Eller någonting annat. Exempel på detta är arkitekten som använder en skiss. Och det kan ju vara en CAD-ritning. För att visa sina medarbetare, som exempelvis kan vara byggnadsingenjörer, hur han eller hon har uppfattat att han eller hon vill skapa huset. Arkitekten har alltså en idé och den ligger ju fortfarande på ett föreställningsplan, alltså det är en mental bild arkitekten har. Och nu vill arkitekten visa sina medarbetare hur han eller hon vill att huset ska se ut i verkligheten. Därför använder arkitekten en representationsform som då är exempelvis en CAD-ritning i kommunikationen med sina medarbetare. På så vis kan arkitekten och byggnadsingenjörerna förhandla om mening i representationsformen. Konstnären använder ofta former och bilder som representationsformer för hur de har uppfattat någonting i världen. Och detta kan vara abstrakta bilder, det kan vara naturalistiska bilder och så vidare. Musikern använder ljud och rytm. Och musikern vill förmedla en känsla eller en stämning som vi inte kan se eller ta på, så bestämmer musikern sig för att visa sin upplevelse av känslor eller en händelse genom ljud och rytm. Och filmskaparen använder ju många olika slags representationsformer i ett och samma uttryck och i samma representation. Och det är ofta ljud, rörlig bild och text.